Rummet hittat, hotellet hittat. Sådär. Ska över till andra sidan. De trapporna skojar man inte bort. Så har man inga friska ben så är det rätt svårt att komma över till andra sidan marknadsplatsen och där. För vad jag kan se så är det ingen hiss eller någonting. Då får man liksom försöka att ta sig över med livet som insats på över vägen och så. Jag tror inte det funkar överhuvudtaget för det var massa staket och grejer. Jag tror att kommer upp här nu rätt. Ska vi under bron där så bör man komma till marknadshallarna. Skön vind där. Så jag hittar någonting och käka här borta. Ska han åka eller? Nej. Alla springer. Jag tar det lugnt. Fan. Jag är från Borås. Vigas central Tirgus. Central Tirgus. Här är ju Asleka Eila skulle den till. Här är Kinamat. Best in town. Fast det var inte så best in town för det var stängt. Kolla. Det kan vara frukost imorgon bitti då. Det är lätt. Lätt. Man blir inte lätt i Lettland med de bullarna. Är det minigurka? Är det så mina gurkor kommer se ut hemma? De minigurkorna. De är rätt stora ju ändå. Min är på väg att bli så, ena trädet. Över till nästa hangar med marknad. Nu kommer vi till grillhubb. Massa mat. Det är ju sammantaget, alla de här fem hangarerna blir, som jag förstår det då, Europas största inlagda grejer. Det här måste ju vara, det är ju lite, är inte det rätt om jag har fel, men när man reste i gamla Jugoslavien i alla fall på 80-talet, så i gamla Östeuropa var ju mycket inlagda grejer. Lägger in allting på burk och så. Och bara ta fram, bara stapla det och sen ta fram när man är sugen. Grillhub. Jag ser lite grann om det finns några ställen där man kan sätta sig och ta en öl också. Labbeitis. Det här verkar ju vara, om de har en meny också så skulle det ju vara strålande. Jag tror jag ska kolla på den. Jag måste bara där uppe. Där uppe finns det någonting. Ja, det är sushi. Okej. Okay. Ja, jag får kolla lite grann här. Jag måste nog se om man kan få en meny. För mat måste jag ha nu. Det går inte att ta en halv öl ens för då kraschar man, känner jag. Hitta ett riktigt kul ställe. När man köper öl på petflaska, 3 liter, 2 liter, 1 liter. Och där har du prislistan. Och kvass är ju något annat har jag förstått, det är ju inte öl. Men en, vad är det, som vanligt hemma, 4,8, 5,8 extra. En 3 liter, 8 euro. Det billigaste är
5 euro för 3 liter då. Det är ju runt 60 spänn va. Men allting är ju, allting blir ju billigare. 1 liter öl 30 spänn. Och då är, snackar vi om 5,7, 4,8, 4,2, 7,0. Ja. Men jag måste checka någonting som sagt var. Jag bara att jag såg den nu. Om jag tar en sån fisk hade varit gott. Men jag är sugen på det. Ja, jag får kolla vidare. Nu snackar vi. Fruktansvärt mätt. Två sådana med kyckling i. Pannkakor. En omelett. Random spårvagn. Här går bussarna ut till provinsen. Alcus Lene. Och så mätt jag blev. Två pannkakor med kyckling i. Och en omelett. Och en cola. Fruktansvärt mätt alltså. Fast det var mycket mat redan. Och så någon goda sån här crème fraîche dip till det. Jag har nog tömt någon bränsledepå. Det var nog det längsta bränsletåg jag har sett någonsin. Här kommer en buss att gå till Sigulda. Sigulda. Ja. Det är så de heter orterna. Det är... bara är så. Jävlar vad nära han klippte benen på en där. Den chauffören. Den skulle vi nog ta och titta närmare på. Men... just det, jag gick hit i ändan på alla marknaderna för att se. För jag tyckte jag såg att det ska nog gå och gå komma in i Gamla stan. Den här vägen. Kommer ju folk där bortifrån. Frågan är, var kommer de ifrån? De var inte där nyss. Här kommer en människa till där borta. Och så är det en väg där. Jag vet inte, 17 alltså, om man kan gå ner där någonstans. Skulle jag ju gå över, men jag ska ju in här i marknaden. För jag kände vad det luktade. Herregud, det tåget med den... med alla dessa... ja. För jag kände vad det luktade. Det luktade fiskmarknad. Jag älskar ju fisk. Måste bara in och kika. Men... lättaste sen är nog bara att gå tillbaka samma väg. Gå ner där borta i den tunneln där. Kommer ut på andra sidan och sen är ju Gamla stan där. Det är ju mitt hotell där, Avalon. Fasen var svårt det var att hitta det när jag gick av bussen från flygplatsen. Här. Oj, nu snackar vi att det luktar och doftar gott. Helvete vad de dricker öl här. Varenda schapp, varenda liten sån som säljer någonting har ju på fat eller på ja, kanna eller något, vad man nu kallar det. Det ser man inte ofta hemma. Jädda. 6,50. Lite drygt 70 kronor kilot då. För gädda. Lax. Forell. Kyppe. Sådana ska vi... eller kanske vara regnbåge där på kyppe. Ser ju likadana ut. I alla fall de jag har tagit på kyppe ser ut sådana. Kan inte så mycket om fiskar. Men jag älskar att äta fisk. Det är ju mycket. Det är ju att de har kör gädda som en i fiskdelikatessen. Jag vet inte om man gör. Gör man det hemma? Spelar ingen roll. Det luktar gott här i alla fall. Det här.
sill. $5,490 kilot. Jag kan ju inte dra upp sånt på rummet. Det blir lite väl kanske. Jag kommer ut på andra sidan här. Går rakt igenom marknaden. Men det är nog just vad det är, baksidan på marknaden. Klockan är ju nu lokal tid 3:30. Så att det kan nog vara mer än, man såg det var lite halvtomt, en förmiddagsmarknad. Här är ju baksidan, ja. Här är ju utomhus och det är också grönsaker och grejer, va? Sicket slott där borta i horisonten. Fan, det ser ut som en här riktig spökslott eller någonting. Är han Gargamel som bor där eller? Det måste man ju kika närmare på sen. Jordgubbar. 80 kronor kilot. Han såg för 29 kronor hemma nu. English. Okay. Här har vi inlagda fiskar. Lotis, sardiner. Nu har vi halva har vi. Halva grejer. Det är ganska halvtomt. Men jordgubbar och alla bär ser ju riktigt fräscha ut. Köpte. Ja, köpt hemma. De ser så där ut kanske. Blomstermarknaden. Hur kunde han ta där borta 7,50 eller någonting kilot för jordgubbarna? Alla andra jag har sett, de tar 3,80 eller 3,50. Vad var det? Var det guld inne i hans jordgubbar då? De såg ut som alla andra. Sån skulle jag börja köpa hem, sån hängare och ha. Jag undrar om jag är där på planet hem, tror. Då tittar jag på alla grönsakerna så tänker jag, vad har jag ätit idag? Jag har inte ätit inte en enda grönsak. Druckit cola, käkat korv, ätit ryska pannkakor med klibbig god sås till och kyckling i. Inte en grönsak har jag fått i mig. Vill du köpa en gurka och tugga på kanske? Nej, jag ska gå in på den där snabbköpsaffären och köpa med lite grann till imorgon bitti. Lite någonting att tugga på imorgon bitti. Köpa lite bananer eller någonting. För jag tog inte med, det tänkte jag nog aldrig på. Tog inte med frukost på i hotellet. Det var ju helst gott att vara mycket såna här körsbär. Här är jordgubbar för 2,99. Lemmekes. De ser alla fina ut. Så går gå ut ju. Det är den marknadsbyggnaden eller den hangaren som ligger tvärs emot hur de andra ligger.
luktar gott, luktar sött frukt. Så vi var bort till vänster här, så var det någon, så går jag upp med det till rummet. Så drar vi till Gamla stan sen och tar en bärs där. Det finns en hel del kul ställen. Jag måste ha någonting att tugga på i morgon bitti. Bara några bananer eller några kakor eller någonting, och så några vatten. Köpa vatten. Vi ser hur det ser ut här inne. Ska jag se. Måste jag koncentrera mig lite grann så jag hittar lite. Ha två händer lediga. Vad tar de för jordgubbar här inne då? Jag ser inga bara för det. Alla är där ute. Nu ska jag leta lite. Det är mycket sött i det här. Uzbekistan. Uzbeki. Jag har en käk med. Plovs. Plovs. Ska det vara någon, kanske någon sån här lite nationalrätt då? Den måste man ju testa. Men inte just nu. Det är proppmätt. Här kommer tunneln direkt på. Efter när man kommer från marknaden. Bara längst bort här och så upp. Tog och låna den minibaren lite. La in lite fil och bröd där till morgon bitti. Bananer köpte jag. Tog ut ölen och lite deras vatten och så. Här är mitt egna vatten. Aset. Men ja, det var gott vatten. Riktigt gott var det. Så det kan ju inte de bli sura på om man lånar deras minibar lite grann. Ta lite vatten, duscha och sen ge sig ut och knäppa en bärs i alla fall ute på i Gamla stan. Det finns otroligt mycket pubbar och grejer där ute. En bärs i alla fall är man sugen på. Ska inte ta någonting från minibaren, det är säkert svindyrt. Faktiskt, det håller sig uppehåll fortfarande. Det har varit lite mulet, men uppehåll och solen kollar fram ganska ofta ändå. Och skönt att bo på baksidan här. Jag hör ju på framsidan på hotellet. Det är ju spårvagnar i ett och bilar. Motorburen ungdom som kollar prestandan. Det är ju så. Det har man väl själv gjort också. Så är det. Ska inte knalla på det, men det är, nu är det skönt att ha hotellrummet på baksidan här. Ses vi ute. Rätt bra fart i spårvagnarna ändå. Så gamla och skraltiga ut. Något frihetsmonument på andra sidan. Det är helt sjukt när man går och kollar på någonting. Så tittar man vad man har jämte sig. Då är det någonting man missar hela tiden. Grym innerstad, grym Gamla stan. Riga. Bågskytte.
Jag läste på lite grann om den här mathangaren som jag var i innan idag. Och det han visar sig härstamma, det är rätt mäktigt. Mäktigt och mäktigt, men från tyskarna när de var här. Första världskriget, början på 1900-talet. Man gjorde det till zeppelinare. Så det ser man, det förstår man ju att det har varit gjort för något stort. Det har ju inte varit gjort för en matmarknad när det är så mycket luft där inne. Men det hade jag faktiskt ingen aning om. Grymt kul att få reda på det. Den är stor den här kyrkan. Den är riktigt mäktig. Alltså det här tegel. Det tar ju aldrig slut. Nej, nu sugen på en kall öl. Och som sagt var, det är ju barer och restauranger, såna här gator, precis överallt. Så jag bara välja. Där nere är den vita kåken här. Höger eller vänster. Barer och restauranger. Så det är helt sjukt. Vi tar farväl av kyrkan här då. Och så dra ner och sätta sig på ett ställe och ta en kall. Ja, det är krimskrams. Det är krimskrams. Jag är inte speciellt mycket för sånt här krimskrams. Här är otroligt häftigt. This place doesn't need a name. Coffee breakfast all day. Every day. Eat, drink here. Restaurang Liberta. Inte konstigt. Frihetsmonumentet. Rakt framför oss. Det har varit... Det händer grejer. Ah, okej. Okay. Han är konstnär i... Sån, vad heter det? Målning med färgburkar. Sprayburkar. De är duktiga. McDonald's. Det är den första snabbmatkedjan jag ser. Eller det är det. Men är det den som... Det är inte den jag var... Kan jag ha fler, klart. Kvällens öl. En lettisk ofiltrerad.